Om det ändå vill vara så väl att ett verkligt uppvaknande är för mig. Jag har sovit hemskt lite på sistone, men känner mig stark. Visa filmen i dansrummet eftersom vi gör den här. Det är ju den här cykeln av våra filmer är faktiskt till och med den här också. Vad är den cykeln? Ja, Ulf. Eftersom vi har gjort, eller han har ju också sett filmen, hade sett filmen hur många gånger som helst, men han grät alltid på slutet. Hur många gånger har han sett filmen och så grät han också. Ja. Och det är lite starkt att vara här. Vi hade minnesfesten. Ulf ropade så mycket sen han var kort. Vi hade minnesfesten den senaste var här. Hur som var. Ja. Jag tycker det är en jävla svanlig film. Jag har sett den nu. Jag har sett den förut också. Men jag blev också helt häpen. Ni lyckades göra en sån. Den är så rik. Ja. Den handlar ju om politik, men också om hennes alltså, enorma kärlekslängtan med det här utbyte av barn. Och, den är så, den är, det verkligen ger en stark bild av henne. Och det även breven är ju så makalös. Gick igenom alla dessa brev. Ulf slet med finansieringen, men jag gjorde allt innehåll. Och jag blir lite matt själv när jag ser efter åren som Sara skrev enormt mycket dagbok. Enda dagarna när hon inte skrev så mycket, det var när hon träffade Peter och satt i arrest förstås. Så det var en gediget material att ta sig igenom och mycket brev, ja. Och sen var det i Umeå universitet som finns i arkiven. Och breven, du fick kontakt med familjen. Ja, breven finns också i arkivet. Men jag hade ju kontakt med familjen också. För att göra runt omkring research. Alltså den här berättelsen. Har alla när jag pratar? Den här berätten är ju liksom inte berättad. Nej, den är inte. Det är ju, jag har gått i Saras fotspår. Jag var där och reproducerade faktiskt bara 10 dagar tillsammans med min vän Nina Hanna Olsson. Och vi alltså, jobbade dygnet runt, och jag och hon var med, men jag och lyckades hitta de här 2 barnen så att säga, som jag inte hade en aning om de överhuvudtaget var vid liv. Och graven var ett få att hitta. Och den här äldre ANC, nu var det inte han så tal för, men det är den här äldre ANC-politiken, jag är glad över att han ändå är med. Alla platserna är ju de identiska. Det som står i Cable Road och så. Så det är precis den lägenheten och så där. Efteråt. Det är ju... jag vill ju vara så autentisk hela tiden som det bara går. Och sen är det ju en... jag vet inte hur jag kom på eller jag pratade med honom, men jag... Jo, det var ju så att Berta Hansson åkte ju först. Och då blev... Sara var ju inspirerad av Berta Hansson. Kostnaden av Berta Hansson och åkte till Sydafrika. Och då kom de till Rågstift, en missionsstation. Svenska kyrkans arkiv kommer jag på. I Uppsala. Där satt jag. Och där fanns det alltså lådor så här, helt manuellt, där man fick sitta och bläddra i vykort, i fotografier. Den gummisnodden hade torkat och gick av när jag öppnade upp detta liksom för första gången. Och där hittade jag ju också till min enorma glädje bilder på den här Dr. Bordenstein, som jag bara hade läst i hennes dagbok. Och sen så hittade jag också den här förvaltaren, den här prins, hennes engelska namn är prinsess, som är där i Rågstift, hon är en svart man som berättar och kommer ihåg
och Sara och sådär. Så att det var ju... Och jag visste ju inte heller att breven mellan Peter och Tite och Sara fanns. Så det blev ju en enorm... Det stänger ju berättelsen så fint att de har kontakt igen där. Så när jag började så började jag utifrån att jag inte var jättefan av Sara som författare. Och det var bara för att jag inte hade kommit dit i mitt liv. Och en annan generation och sådär. Men respekt och så. Men jag ville berätta om apartheid. Och sen lärde jag känna Sara genom min gode vän Hanna, som sagt, som var god vän med henne på slutet. Du var ju också väldigt god vän med Eva, med Sara. Och jag fick liksom en helt annan, jag fick den privata bilden av Sara som människa och så. Och sen så blev jag introducerad till hennes familj då, genom alltså Ulla Dahlgren som jag började läsa. Och då var det den här andra bilden av Sara som jag blev så fängslad av. Plus att jag hade varit en hel del i Sydafrika och då tänkte jag att det här, det går ihop. Så det fick vi SVT i Umeå att gå in mot. Men det var ju oskrivet kort. Alltså, Birgitta Holm som har ju skrivit en tjock biografi, hon skriver ju om den typen väldigt kort bara, för att det fanns ju liksom inte, eller hon skriver ju om hela hennes liv, så att det var ju bara lite. Men tack vare att det står faktiskt Per Westerberg var också, han satt ju på Pönsdag. Ja, jag hade lite att gå på. Att bara den här butiken låg bland det mest. Han som är jättearbetet. Ja. Jag kan ge en anekdot, så hade jag Nadine Gordman var på bokmässan i Göteborg. Och då var faktiskt, vad heter han, både Ulf och en den till här, som var den här. Peppade mig, skulle du få till att filma intervjuen? Jag hade inte börjat, jag tyckte jag kunde för lite. Jag var inte tillräckligt insatt. Så jag vågade, eller tyckte jag inte var tillräckligt påläst, så jag vågade inte ta kontakt. Men Nadine, och sen så hade jag mer på fötterna. Och så fick jag kontakt, och så ringde jag henne, för henne ringde man till. Och så var faktiskt också. Och då svarade en underbar, kvittrande Nadine Gordon och jag hade spurt. Oh! Are you doing a film about Sara? When are you coming? Om en månad! Jag var jättelig. Hon var ju som gigant. Och jag kunde inte ihåg det. Hade jag läst på om hela den här jätteberättelsen om Sara. Så. Och så åker vi ner. Eller, jag väntade, just det, inväntade finansiering för det kostade den här från SVT och det väntade och beställde resa och en vecka innan jag åkte så dog jag det igår. Så det var lite, jag skulle ha åkt i Göteborg, jag skulle ha varit där. Sen har jag lärt mig att folk tycker om att bli intervjuade och man kan liksom, ja, annars. Vad blev jag av Betty? Hon tog hand om de här barnen. Och sen blev hon också utvisad och sådär. Hon drabbades av en översjukdom och blev blind. Jag fortsatte då på det som hände i livsliden. Och hur mycket de hade kontakt och sådär, det. Men barnen blev kvar i Sydafrika? De blev kvar. Och jag ska faktiskt nu... Jag har 3 stipendier som jag har skjutit upp för att de är förestående, men nu ska jag åka till, i februari ska jag åka tillbaka. Ja. Och nu står det ju på min lista att söka upp den här igen då. Lämna till sig till dem. För det finns, jag är ju inte en engelsk person. Men jag var så bra uppläst. Tack! Ja,
San Francisco. Ja. Ja, tack för det. Det blev jag också övertalad. Vi har ju en så fantastisk kompositör i den här filmen. Eller alla stora filmer. Jakob Grothe från Köpenhamn. Och då, jag gjorde den här som en testinläsning. Jag tyckte det skulle vara skönt. Jättebra. Ja. Kan vara med hela tiden. Ja. Ja, det var bara så fantastiskt bra. Ja, det var det är oerhört spännande att gå. Alltså jag gick ju också i Saras fotspår och åkte till de här ställena. Knackade dörr och talade om grannar. Galet vad jag gjorde. Arkiv. Du läser ju balanserat, det är tur för att man skulle kunna ha överhuvudet. Du läser ju väldigt balanserat. Ja. Ja. Den är ju då inte visad i Sydafrika, tyvärr. Jag har försökt. Genom ambassaden och så vidare. Med, och festivaler, men jag hoppas verkligen att jag... Har de tittat själva på den? Nej. Tackar dig till. Vilka förresten? Ja, den är ni som gott. Nej, jag har ingen... Nej. Inte någon... Nej, ingen kontakt. Det är säkert. Kulturattachén förra, innan jag... Ja. Men hon liksom... Vi hade en dialog om det, men det blev aldrig någonting av. Det är roligt, den ligger på SVT, de är ju samtidigt SVT och den ligger på Play och nu har de förlängt den igen så den har legat i många med flera länge. Eller ja, ovanligt länge för att vara en sån här film, men det är roligt. Jag har den också ett här kapstickat. Men jag kan fixa fram fler av det också. Det gäller ju att hitta rätt person där också, eller rätt samfund. I Sydafrika, ja precis. Det är så fantastiskt att se hennes handstil. Ja, vad roligt. Och den där är så... Ja, den säger mycket om Sara också. Den är så vacker och så effektiv. Och sen tänkte jag också på att hon skriver bara liksom utdrag allting. Utan att ändra någonting. Ja. Aldera strykningar eller ändringar. Eller jag tror att det... Var så jäkla bra, det kan inte vara någon slags renskrivning hon har gjort. Det kan du tala om att du... Det kan jag tala om att du var ju väldigt ibland... Men... Hon formulerar sig ju så bra. Ja. Du ska repetera faktiskt kan läsa hennes böcker. Och jag har alla. Så jag kan låna ut dem. Varför kommer den där bilden i form av det? Det är på datorn. Det var inte på det där. Det är inte speciellt. Nej. Men vad kul att man ser Mandela och Ola Palme. Ja, det är ju tagen. Det var svårt med dig. Vi lever i en annan verklighet. Vi får fortsätta. Visa och se och prata om så här. Är det någon annan som tänker på det? Jag är så glad att jag har fått uppleva det här. Tack. Jag har inte bestämt vilken film som kommer sista vevan, men
Ja, så vi kör då. Det är nästa i slutet på november. Ja. Låter i november. Okej. Okay. Kommer den här filmen? Det är tre filmer av mig som visas. Ja, ja. Och då den tredje är... Svarta Nejlika. Och den svenska ambassadören Klara Delstam, Kylen och Kylen. Och då var det som jag förra året. Det är ju 50 år i år efter. Ja, just det. Ja. Sen fortsätter vi även nästa år med de här sista fredagen i varje månad. Får du inte flera filmer? Jo, har du fler? Jag har Street Love som jag tycker är, alltså, den är viktig. Det är kvinnofrågan. Det är om en prostituerad kvinna i Mexico City, en dokumentär. Och den är ju väldigt, alltså det är ju så att det kanske någon här vet mer än vad jag vet om, men EU-parlamentet har tagit som en rekommendation till alla EU-länder att följa Sveriges exempel på vår sexköpslag, att det ska bli förbjudet att köpa sex. Så den är ju lite aktuell igen. Och jag råkade göra den. Den är också regi och Ulf producerade precis när den här sexköpslagen kom. Den blev väldigt 2001. Den blev väldigt... Street Love. Heter den. Men, och sen håller jag på att gå igenom vårt arkiv. Jag har inte fler filmer. Absolut. Ja. Vad glad du är. Tack för att jag blev inbjuden. Och som sagt, det finns att köpa den. Som ni vet, då det blir nästa månad, den 23 november, då visar vi Svarta Nejlika. Och sen det blir ingen film den 7 december, utan det blir januari, just slutet på januari. Då det blir en film om Tarara, som handlar om de där ukrainska barn som blir från Tjernobyl-olika, som hamnar på Kuba. Kuba tar emot, tog emot dem och de hittar alla. Det är en film som är ganska ny film, alltså det gjordes i förra året. Det var några argentiner som gjorde det, som åkte till Kuba och gjorde filmen där. Alltså, det fanns en annan, en gammal film också som hette den här, men det här är en ny film. Andra vinklar och sådär. Men Tarara heter den där stället som fanns på kusten? Ja, Tarara, det är området i Kuba som ligger vid stranden De behandlade barnen där också. Det var 10 000 tons. Hur många barn var det? Ja, det var många. 20 000 eller något. Ja, 10-20 000. Sen röstar Ukraina emot. Hon stoppade. Hon sa Israel. Och sen, du har sett det där, va? Det var på, jag också har provat det där, Andersson. Nu är inte längre det området, det är inte mer, inte längre där, va? Men området sitter kvar. Ja. Jag har också varit där och jag har skrivit om det i Kuba-tidningen just på den tiden. Så att, jag var där med Ludvig när han var liten. Ja. Och när barnen var kvar? Ja, det var i början av den perioden som vi var där. I min berättelse om att piraten startade där. Jag hoppas den blir av. Vad sa du? Jag hoppas den blir av, Eva.
Jag skrattar också. Kära Berta, jag bestämde mig för att inte övertaga någon annans indignation, begeistring eller något. Men jag måste säga att anledningarna till begeistring och indignation är överväldigande.